Jo, crazy. Gud vad härligt. I och med att små barn och en sån lång flygresa. Så att det är lite... Just det, det är några timmar. Jo, det kommer bli det. Men vi har lagt upp en strategi. Hallå. Hej. Tja. Sen då när ni är framme. Vi har lagt upp en liten strategi liksom, så att kidsen passar sig på resan. Att man kan ju bli sämd för sånt här. Det här mötet med pengabanken, det var Jag vet inte. Hallå. Ja, vad ska inte vi göra bra, nu? alltså. Nej, jag vet inte. Det känns jättemärkligt. Ja, vi måste ta upp det här och stänga ut det. Så in i gång. Verkligen. Det blev inget bra. Verkligen inget bra. Nej, och är det inte bra nu då blir det bara sämre. Ja, det kommer ju bara gå ut för. Det är ju viktigt att sätta på. Alltså jag har inte så mycket tid, jag måste gå om en halvtimme. Okej. Men hur går det med pengabanken egentligen? Ingen vidare. Katastrof. De vill ju ha en så exklusiv plats som möjligt. Men de fattar ju inte att de söker bort nästan folk. Du antecknar va? Du får skicka över till mig sen. Så man skulle ju tycka att man kan lita på vår bedömning. Ja, absolut. Alltså, den tjänsten är ju skriven till för alla. Både liksom, klassiska bank- och företagsskulder. Inte bara de här. Utan det ska ju även liksom, vara tillgängliga för alla. Ja, det tycker jag också. Men det är ju den här avdelningen som har tagit fram det gratis. Normala ledigt. Och du skulle ju kolla hur man kopplar den pengabanktjänsten till personregistret. Det hade jag sagt va? Det verkar som du behöver förbereda dig lite bättre för det här mötet. För det här skulle ju varit klart igår. Ja, du får köra på lite. Och du Sara, du ska ju fixa med strukturen både för DB och innehållet. Den har jag koll på, det fixar jag. Bra, då är det bestämt. Har alla förstått? Ja. Då går vi vidare. Som ni kan se på projektplaneringen så är vi redan klara med arbetspaket 1 och är inne i arbetspaket 2. Vi ska alltså vara klara med det som ingår under paket 1 och 2. Ja, okej. Kan vi skynda oss lite? Jag måste gå om en kvart. Men jag vill hinna prata om kaffehusprojektet också. Jag har påbörjat och jag har väl lagt en 20 timmar hittills på det. Och det har gått bra. Men Vänta. Du kommer väl ihåg att anteckna? jag skulle vilja säga att jag skulle vilja prova att använda den nu. Men jag vet inte om det finns utrymme för det. Ekonomi. Ja, alltså det står ju i avtalet att det ska vara användare B, så att använda tester, så att det måste vi ju lösa. 20 timmar är inte så mycket. Nej, Vi har avsatt 50 bara för konceptet, så att det finns utrymme. Kanske inte för 10 stycken användare, men några i alla fall. Jag får väl försöka ragga upp några kaffedrickare, så löser vi det. Ja, det är gott. Vänta lite, det här känns inte bra. Alla känns väldigt trötta, jag känner mig stressad. Jag har varit otydlig om varför vi överhuvudtaget hade det här mötet, så vi kommer behöva ha ett nytt. Jag föreslår att vi bokar om det till redan imorgon eftermiddag.
Då sätter vi oss ner igen i lugn och ro och tar det här från början när en person pratar åt gången. Och tills dess så har jag skickat ut en dagordning och en inbjudan i mail. Okej? Jag känner mig jättetrött. En knapp också. Okej. Ja, men då kör vi imorgon istället så kommer en inbjudan till mailen. Okej, säger vi så? Bra, tack. Jag kan ta med det. Svårigheter. Starka lukter och intryck. Tidspress. Ingen tydlig mötesstruktur. Många saker som händer samtidigt. Socialt samspel. Känsla av utanförskap. Otydliga förväntningar. Och bristande tillgång på information.